Jo, men hej. Alltså. Så. Vem är ditt frikort? Va? Vem skulle du helst vilja ligga med? De alla. Snälla, Belinda, Melinda, Kulle. Vad är det du frågar? Vem, om du fick välja själv, helt fritt, skulle du helst? Men snälla, jag ska snart in. Okej, vänta. Vilken karaktär då? Skulle du helst vilja ligga med? Vadå? Menar du typ Hamlet eller? Det behöver ju inte vara teater. Det kan vara film, det kan vara serie, det kan vara en bok eller... Fattar du? Men sluta, jag måste fokusera. Pretto. Mm. För mitt frikort, det är Mr. Darcy. Gentleman med sug i blicken. Svåråtkomlig. Dammask. Okej. Fröken, inte Pretto. Men Mr. Darcy är typ Prettornas rikspretto. Han är så uppvuxen in the Pretto. Jag har i alla fall ett frikort. Kom igen då, Mikael. Ja. Mr. Darcy blir superbra att ta. Nej, för han är ju min. Du får komma på. Du får komma på en själv. Ja. Herregud, okej. Gentleman, säger du. Sug i blicken. Damasker. Men farbror Joakim. Farbror Joakim? Ja. Jag har alltid haft en förbläs för lite äldre män. Och sen adlig. Så jag skulle fortfarande röra mig inom riddarhuset liksom. Och så känns det skönt med Joakim, för att då vet man att man inte skulle splittra en hel familj om man liksom kom in och ville ta ett dopp i pengabingen. Farbror Joakim. Ja. Det var tydligen för mycket för Frioda Kulle. Nej, jag bara... Jag har inte fattat att det är ankor som får att pingla till oss här med Lisa. Men snälla. I couldn't know. Bara... Det är en fabelvärld vi snackar. Jag skulle ju såklart inte dejta vilken random anka som helst. Har inte du någon seriefigur som du skulle liksom vilja göra det med? Skalman? Sköldpaddan i Bamse. Ja, men jag vet vem Skalman är. Det är en trygg snubbe. Han är erfaren. Skyndar inte. Mat och sovklockan. Du vet ju ingen idag som kan vara både kåt och glad och tacksam. Det hinner man inte idag. Då är det bättre med mat och sovklockan. När det är dags. Ja, då är det dags. Mat och knullklockan. Underbart. Vadå? Bamser känns inte spännande, eller? Jag vet inte. Vågar man det? Alltså med dunder och honung. Ja, jag tänker att den liksom kan vara så här, du vet. Vikhäd! Vikhädan, era lömska lakejer! Men vem är Camomillas stad?